lands för att göra en lördag och det händer inte mycket idag. Jag ska mest vila och ska bli frisk. Eller jag är inte sjuk men jag håller på att bli och därför ska jag försöka. Ja men det så vore det kallt men jag är lite sugen på att åka vägen då idag. Vi får se lite vad som händer men idag ska jag vlogga igen. Ja det är 2 dagar kvar med min vloggvecka idag och imorgon. Ja och ja, jag har ju jag är fett trött men jag var typ hemma vid 2 eller något igår tror jag. Det vart lite senare än vad jag trodde sen för jag åkte till Sturare då med Arvid och Albin. Och sen så vart det lite senare och så. Men i alla fall, jag tänker i alla fall bara börja den här vloggen här så får vi se vad som händer idag. Så nu har jag suttit och redigerat en video, den är på väg upp så den kommer upp idag då. Så jag håller på med det och så har jag redigerat en annan, nummer 3. Så jag har ju för att jag ska kunna lägga upp den sen. Och sen har jag lagt över lite andra bilder till datorn. Och jag vet inte vad jag ska göra nu men... Ja, förlåt att de här vloggarna kanske inte blir så roliga eftersom att jag inte gör så mycket. Men alltså... Jag sa att jag skulle ha vloggvecka och då tänker jag hålla där liksom. Men vi får se vad jag ska göra idag. Jag måste göra örtte också. Så jag kanske ska gå ner och göra det för att jag behöver det idag. Så jag tror att jag ska gå ner och göra örtte och frukost. För jag behöver frukost också. Och så vet jag inte. Vi får helt enkelt se idag. Det är lite så här. Oplanerat, men det är skönt det med. Innan skolan började liksom, det är 2 dagar sedan började skolan så att det är bra att ha lite planer på det. Nu har det gått några timmar och jag har bara kollat på serie och legat i sängen. Som jag säger inte mår så är det superbra idag. Men ja, jag funderar på om jag ska göra lite mat för jag är hungrig. Men jag orkar egentligen inte göra mat men jag funderar på att göra den då. För att jag måste liksom äta. Ja, jag har typ inte gjort någonting. Alltså jag känner mest att det här typ tar det lugnt idag. Så att alltså jag kommer inte, jag filmar jättemycket, det är roliga grejer kanske. Om jag gör någonting så filmar jag liksom, annars kanske det tar ett tag liksom. Men jag ska försöka se, göra lite roliga saker sen. Men jag beror lite på, men nu så ska jag se färdigt ett avsnitt som jag typ har 10 minuter på eller något. Och sen ska jag väl försöka göra lite lunch, mat, frukost, för det blir ju allting på en gång. Och sen vet jag inte vad jag ska göra, så får vi väl se lite vad jag tycker och känner att jag vill göra idag. Och nu har jag lagat lite mat. Här är min mat. Det är en omelett med falukorv faktiskt. För falukorv är ju gott. Det var ost. Så den ska jag äta nu. Och se lite mer Gossip Girl. Alltså grejen är att jag måste se färdigt alla Gossip Girl avsnitt innan 24. för att då går mitt Netflix-konto ut och jag tänker inte förnya det. Så att jag ska se det nu. Och jag är på säsong 5 och det är 6 säsonger. Och jag är typ avsnitt 10 eller något i säsong 5. Så det är ganska mycket kvar. Så det blir väl typ sträckkolla några avsnitt nu. Och sen får vi se vad jag gör. Jag försöker ta Arvid men jag tror att han sover. Klockan är 10:02 och jag tror fortfarande att han sover. För att han svarar inte när jag ringer. Jag ringer typ 10 gånger snart. Men jag ska försöka ringa honom lite till också. Så får vi se om han svarar. Men vi hörs när jag har kollat lite serier och käkat och så. Så, nu ska jag be mig till Östraryd snart. Arvid ska komma och hämta mig. Och vi ska gå och träffa Sally. Och sen så vet jag inte vad jag ska göra. Men vi åker i alla fall till Östraryd. Jag blir hemma ikväll i alla fall, så mycket vet jag. Om du inte åker till Ryd ikväll igen, men det tror jag inte. Men nu ska jag till Ryd en sväng i alla fall. Och sen får vi se vad jag gör i Östraryd. Men jag ska träffa Sally och Arvid då. Jag tänkte att jag kan visa min outfit. Även om jag bara ska typ till Östraryd så liksom så. Men jag har min make Change caps som jag köpte på, kommer inte ihåg, men ja, Monkey tror jag. Min HV-tröja som är från HV's kollektion då. Och Adidas byxor. Det är liksom så här
cozy, skön outfit hemma. Eftersom att jag bara är hemma så behöver jag liksom inte ha någon fruktansvärt snygg outfit. Hej, jag har glömt fråga, förlåt. Men jag har varit med Arvid, Charlie, Albin och dem hela kvällen. Så jag glömde bort att blogga. Men nu ska jag göra det. Jag har bara varit på Pringles. Men jag tänkte att jag avslutar den här vloggen här. Förlåt att dagens vlogg har blivit kaos och katastrof. Jag kommer inte vara nöjd över den. Men som sagt, vloggvecka. Så alla vloggar måste upp. Imorgon så kanske det blir en lite roligare dag. Jag ska baka. Och jag ska fira mamma också, så det blir nog ganska bra dag imorgon. Vi får hoppas på det i alla fall. Men nu ska jag gå och umgås med dem, för jag sitter hemma här. Ja. Men jag tänker gå och umgås med dem nu. Men stort tack för att ni har tittat, så ses vi imorgon dagen. Och det är avslutningsvloggen. Yay!